Ja, vi ska fortsätta och för att förtydliga, och det behöver ju inte vara flera olika datatyper man jobbar med. Jag vill göra en räknare som räknar ut uttryck och som bara jobbar med flytande hela tiden. Ja, då skulle den här procentunion-deklarationen bara säga någonting i stil med double value kanske, så här. Och sen då så säger man att ja, vi matar in tal som vi har tokenrum. Och när vi sen jobbar med uttryck och allting annat så har de också det här värdet som är av typen double. Så expression, term och faktor, alla är doubles. Så union måste inte vara flera olika, utan det går att ha en också. Men så fort det inte är heltal, och enbart heltal man jobbar med, så får man skriva en sån här procentunion. Okej. Låt oss då gå vidare och titta lite på hur man kan ange prioriteter mellan operatorer. För exemplet vi körde nu, då hade jag ju det här lite krångliga sättet att ett uttryck följt av att man kan haka på plus en term på slutet. En term var att man kunde ha en term och så kan man haka på gånger en faktor på slutet och sen faktor i sin tur. Det där är ju ett jobbigt sätt. Det var så vi var tvungna att göra i grammatiken för att få rätt prioritet och rätt associativitet på operatorerna. Men det går ju att göra enklare. Och om vi börjar då med att göra en tvetydig grammatik istället för den där, så skriver jag till exempel så här att ett expression är, ja, vad kan man göra? Jo, man kan ta två stycken expressions och addera ihop dem. Så expression kan vara expression plus expression. Det kan även vara expression minus expression. Det kan även vara expression gånger expression. Jag kan även ha expression delat med expression. Vi kan ha det där med parenteser också. Att ett uttryck innanför två parenteser är ett uttryck. Och för att göra det lite skojigt så kan vi tänka oss att man kan ha unärt minus också. Alltså till exempel minus 2. Till skillnad från 2 minus 2. Det här är vad ett expression, vad ett uttryck kan vara för något. Och ja, hur är det nu med den här grammatiken om man bara betraktar det som en grammatik? Vad är problemet med den? Kommer du ihåg? Ingen prioritetshantering. Ja. Vilket, om man ska formulera det med teoretiskt, då, vad heter det som grammatik? Tvetydig, precis. Jag kan göra två parsträd, eller flera. Har jag till exempel 2 plus 3 delat med 4, så kan jag tolka det här som att jag börjar med plus och sen delar jag med 4. Jag kan tolka det som att jag delar 3 med 4 och sen så gör jag 2 plus ner. Och i det här fallet så blir det bara 2 stycken, men har jag lite fler operatorer så kan jag få väldigt många olika parsträd, ett helt gäng. Och det som man vill göra, ja, vilket är det som är rätt enligt de vanliga reglerna? Högre. Det är högre. Det vill säga, delat ska ha högre prioritet än plus. Och samma sak med associativitet. Har jag 1 minus 2 minus 3? Ja, det kan man också tolka på två sätt. Antingen 1 minus resultatet av 2 minus 3. Eller 1 minus 2 och sen tar jag resultatet av det minus 3. Och vilket av dem är rätt? Båda två. Ja,
Enligt grammatiken så är det ju rätt, bägge två. Men enligt vanliga matteregler, vilket är rätt? Höger. Det högre är, för att det är vad man kallar vänsterassociativt. Jag bygger ihop från vänster på det här viset. Så det är den som är rätt. Och enligt vår grammatik som vi har gjort så är det ju vilket som. Allt är tillåtet. Och det vill man normalt inte. Vi kan, som vi gjorde förut, börja jobba med termer och uttryck och faktorer. Men det finns ett mycket lättare sätt. Här uppe i deklarationsdelen. I inmatningsfilen så skriver jag helt enkelt vilka prioriteter de har. Och då gör man så här. Jag skriver procent left. Och så räknar jag upp plus och minus. Då har jag sagt att plus och minus har samma prioritet för att jag ska ge dem på samma rad. Och procent left betyder förstås vänster associativt. Att man grupperar ihop dem från vänster på det här viset som jag sa. Sen har vi gånger och delat. Ja, de är också vänster associativa. Men i och med att de kommer längre ner så har de högre prioritet. Så ju längre ner jag skriver dem, högre, desto högre prioritet får de. Då har vi hanterat plus och minus gånger och delat. Både prioritet och associativitet. Parenteser då? Vad ska man ge för prioritet till dem? De har ju i någon mening den högsta prioriteten. För det är liksom, skriver jag 2 plus 2 minus 3 eller vad som helst så ska ju det här byggas ihop först. Men med parenteser så kan det aldrig bli någon tveksamhet om vad som hör ihop. Tvärtom är det så att man använder parenteser för att ange vad som hör ihop. Det går liksom inte att få till någonting annat än att de här hör ihop. Och har jag fler parenteser så, ja, det blir aldrig några tveksamheter. Så jag tar inte med parenteserna i operatorslistan. Så parenteser struntar vi. Däremot, unärt minus. Om jag har 2 minus 2, ja, det är ju inte unärt minus. Det är ju ett binärt minus med två operatorer. Däremot, man skriver minus 2. Ja. Då är det inte det här minus. Men frågan är, vilken associativitet har det? Och vilken prioritet har det? I ett uttryck som 2 plus minus 3 gånger 4. Ja. Det går att tänka på lite olika sätt, men jag tänker mig att det har den högsta prioriteten. Man grupperar alltihop minus med 3. Även om man har ett parentesuttryck så här. Man grupperar alltihop parenteser först. Jag menar minus före till exempel den här plus. Vad har den för associativitet då? Den har högst prioritet av alla operatorer, men vad har den för associativitet? Vänster eller höger? Höger. Höger, ja. För att skriver jag minus 3 på det här viset så är det ju, den hör ihop med 3 där. Och skriver jag minus minus 3, ja, då ska det vara så här. Och minus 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 3, ja, man ska kunna bygga vidare så här. Från höger, så att den är höger associativ och har högsta prioriteten. Så vi skriver den längst ner. Och procent right. Upptäcker ni ett problem nu med de här prioritets- och associativitetsdeklarationerna som jag har gjort? Minustecknet är på 2. Ja, minustecknet är med på 2 ställen. För att både binärt minus med 2 på andra och binärt med 1 skriver jag ju med ett minustecken. Och det är inte lätt för vi som att veta vilket jag menar. Så det här kommer inte att funka. Så att då måste man ta till ett litet trick här och då kan man ange
precedens, vilket bara ett annat ord för prioritet. Jag kan skriva procent pres, precedens. Och så ska jag kalla det någonting, till exempel u minus för unärt minus. Och sen då i den här listan, istället för att skriva ett minustecken, så skriver jag u minus. Den prioritets- och associativitetsordning som man förväntar sig. Och det här är ju bra mycket lättare att göra så här än att hålla på och krångla med faktorer och termer. Så att det här är nog de stora fördelarna egentligen med bison, att man slipper tänka på prioriteter med att bara lista dem på det här viset. Okej. Jag ska nämna igen det här med rekursion. Vi såg ju så att det var inget problem att ha rekursion. Har jag en lista som består av en lista och sen hakar man på ett element på slutet. På det här viset. Eller så kan listan vara antingen tom eller ett ensamt element. Det där är inget problem. Vänsterrekursion är inget problem. Högerrekursion är inte heller något problem. Att jag säger nu, istället för att jag har en lista och så hakar jag på ett element på slutet, så har jag en lista och hakar på ett element i början. Och så kan det vara tom också, för rekursionen måste ta slut någonstans. Och då säger jag så här att vänsterrekursion, förutom att inte vara något problem, så är det faktiskt mer effektivt att haka på element på slutet. När Porschen sen ska jobba och Porschen riktig inmatning. Å andra sidan så, så länge man inte har miljarder element i sin lista, så är det förmodligen inte något problem att bry sig om vilket som blir mest effektivt. Så det här funkar väldigt bra. Vi får varningar från bison. Vi får ju, ni kommer ihåg de här shift reduce-konflikterna och reduce-konflikten. Som ibland kan sådana här varningar bero på att man har gjort en grammatik där det inte räcker med en enda tokens lucka här. Men nästan jämt när man får de här, så betyder det att man har gjort en tvetydig grammatik. Så läs varningarna som vi som skriver ut. Den talar om hur många konflikter den har fått. Och det kan till och med vara, även om man ska handkoda en page sen och stoppa in den i sin webbsida eller vad det var för något, så kan det vara en idé att faktiskt skriva in den till bison också, bara för att kolla att den inte är tvetydig. En av de konflikter som man får, det är ju den här if-else-konflikten. Ni kommer ihåg att om jag säger att en sats kan förstås vara en massa while-loopar och grejer, men den kan även vara if. Låt oss säga, om vi förenklar lite jämfört med hur det ser ut i C då. If uttryck sats, eller så kan det vara if uttryck sats och så kommer else en sats. Då är det ju så att det blev tvetydigt här. För har man ett if inuti en annan if, då vet man inte riktigt vart elsen hör. Hör den till den inre eller den yttre? Vi såg ett exempel på det igår. Och vi får en varning för det här. Vi som kommer att göra rätt nu, det kommer att, när den väljer mellan skifta och reducera, så kommer den att göra så att elsen hör till den senaste ifen. Och det är så det ska funka i till exempel C. Och det kan ju ha att göra med att de första C-kompilatorerna, att man använder bison till dem. Eller ja, den allra första var väl kanske inte skriven bison.
Så att det hänger ihop där. Om man nu gjorde så i visum för att det var så i scen. Eller om det var tvärtom, det vet jag inte riktigt. Den kommer att göra detta. Men vill man slippa varningen så kan man sätta dit sån här precedensgrej. Jag säger att den här har, låt oss säga if x, och den här har precedensen else x. Och vadå if x och else x? Jo, tanken är ju här, skriver jag if a är mindre än b, i så fall if c är större än d, i så fall e är lika med f, else g är lika med h. Tanken är ju då att jag ska gruppera ihop den där. Först. Och sen den ifen utan ens. Och om jag då har de här precedensgrejerna, då kan jag innan skriva. Är det vänster eller höger associativt? Det är inte associativt alls. Jag skriver non-assos. För icke-associativ. Och så är det då if x som har lägst prioritet och non-assos else x. If x och else x nu, för att jag kan inte kalla det if och else, för att de nyckelorden finns ju redan. Och jag behöver inte ha associativitet, för att reglerna här gör det ju möjligt för mig att bygga ihop de här ifsatserna bara med grammatiken. Jag behöver inte lägga på några ytterligare saker. Så att någon assos sen, dels förutom att vi kan använda det här för att fixa prioriteten, så kan vi använda det när vi har operatorer som inte ska gå att kombineras ihop. Till exempel, minus 3 är mindre än 4. Om jag skriver det där i C, vad blir det för något? Jo, det blir sant. Men inte för att 2 är mindre än 3 och 3 är mindre än 4. Utan för att 2 är mindre än 3 tolkas som ett uttryck. Och det returnerar 0 eller 1. Det blir 1. Och sen 1 är mindre än 4. Så att det här är sant, eller 1 som det kommer att bli. Även 4 är mindre än 3 är mindre än 4. Skulle tolkas på samma sätt. 4 är mindre än 3, nej det är ju inte, det blir 0. Och 0 är mindre än 4, så att det här blir 1. Och om man då betraktar mindre än operator som vänster associativ. Ja, då blir det kanske det här lite förvånande resultatet om man inte är van vid. Så att om man istället säger procent non-assos mindre, ja, då kommer det inte att gå att skriva så här. Då kommer det ner syntaxerror när man kommer dit. Och då slipper man det här problemet. Om man nu tycker att det är ett problem. För när man skriver så här så förväntar man sig kanske att det ska betyda att 4 är mindre än 3 och 3 är mindre än 4. Men det betyder ju inte i sig. Okej. Låt oss också prata lite nu om att bygga syntaxträ. Vi såg ju att de här dollargrejerna, de kan vara heltal och flyttal och vad man vill egentligen. Och de kan även vara pekare. Och ska jag bygga ett träd, till exempel för 2 plus 2, så kommer ni ihåg att trädet kommer att se ut så här någonting. Och ska man göra den där med pekare, då blir det ju någonting i stil med att jag har en strukt här med först någon form av märkfält som talar om vad det är för något. Och sen har jag pekare som pekar till andra sådana här struktar som säger till exempel att det här var en nummertal, vilket tal är 2.
Jag var nog med 12 med 2. Och sen har jag en pekare till den rotnoden där. Och det är det som är mitt trä. Har jag if-satser? Om 2 är mindre än 3 så tilldela B till variabeln A. Ja, då kan man göra ett träd av det också. Och i det här fallet så blir det ju bara 2 underträd. Dels uttrycket och dels tilldelningen. Men har vi en else-gren? I annat fall blir C lika med det. Och då är det ju så att ifen har faktiskt 3 underträd. Och så har C lika med det. Det vill säga under if så har man först ett villkor. Det är ju det som står här. Sen har man santgrenen, vad man ska göra om villkoret var sant. Och så har man falskgrenen, vad man ska göra om villkoret var falskt. Så att under if-noden så har vi 3 stycken underträd. Så att nu får ni då se ett träd som inte är ett binärt träd, utan ni har fler underträd. Vilket är det största antal noder som man behöver, alltså underträd under en nod? Och while-loopen, hur är det med den? While, villkor, sats. Nej, det blir ju faktiskt bara 2. Vi har villkoret här. Och vi har kroppen på loopen, eller satsen. Så det är bara 2. Men håller man på med just med C då, så kan vi ha loopar, for-loopar. Till exempel sådär. Och vad har vi där då? Jo, där är det ju 4 delar. Vi har någonting vi ska göra före loopen. Vi ska ha villkoret som kollas varje varv. Vi ska ha någon form av uppdatering som körs efter varje varv. Och så har vi själva loopkroppen. Så där får vi ju 4 subträd under en for-nod. Ja, jag tänker mig att plus-plus-operatorn kommer att ha sin operand under. Ungefär som mindre än operatorn har i och 7 som operander, så har plus-plus-operatorn bara en operand, nämligen i. Och sen har vi tilldelningen här då. X får värdet i. Så där behöver vi 4 subträd. Så ska vi göra nu en datastruktur för att bygga syntaxträd för ett C-liknande språk. Och då behöver vi lägga in 4 stycken pekare neråt i varje nod. Ni hänger med på det? Då kan man göra till exempel så här. Jag börjar med define max args och 4, alltså antalet subträd. Det vill säga ungefär som att plus har 2 argument om man betraktar det som en funktion. Så har for 4 argument, alltså antalet subträd. Sen för att ha det här märkfältet så definierar jag antingen en enum, tree, node, type, eller så kan jag använda en massa define som jag vill. Jag kan ha if, jag kan ha while, jag kan ha plus och minus och så vidare. Och sen gör jag en struct treenode. Det är då strukten som innehåller en trädnod. Och den måste ju ha 2, den måste först ha ett fält som talar om vad det är för något, så att när jag kommer till strukten så vet jag vad det är för något. Och det är ju den här enummen som jag just har definierat. Den får heta type bara.
Ja, det är klart. Använder jag C++ istället eller något objektorienterat språk, då kan jag ha subklasser. Jag kan ha tränordklassen och sen kan jag ha subklassen for-nord och if-nord och while-nord. Men ni ser då så blir det enklast att bara sätta dit ett märkfält. Och sen när jag kommer till den noden, när jag gör någonting med trädet, ja, då kollar jag if-type är lika med if. Ja, då vet jag vad nu kommer någonstans. Och sen ska vi bara ha några pekar på strukt. Tree-node. Stjärna, args, max, args, på det viset. Så. Då kan jag hantera i alla fall de inre noderna i trädet. Sen när man kommer till lövnoderna här med variabeln i och sjuan där, då får man hantera det på något annat sätt. Och till exempel skulle man kunna ha trädnodstyper nu. Och sen lämnar jag då alla de här underargumenten tomma och så lägger jag bara in leaf value. Så nu ser en nod ut så här. Om det är ett träd, till exempel en ipsats, så då har jag pekare. Finns det en älsgren så har jag en pekare, men får den vara null. Men om det är en lövnod, num på det här viset, ja, då lägger jag in bara vilket tal. Och igen, hade det varit C++ så hade jag kanske gjort en subklass som heter num-nod istället. Men det här funkar också. Så sen, med de här strukturerna så kan man då bygga syntaxträd. Och då får man göra så att i de här semantiska aktionerna, så istället för att plussa ihop dollar grejer eller skriva ut plus som vi gjorde i början, så anropar man malloc eller new eller motsvarande för att skapa en sån här nod. Och så lägger man in rätt saker. Och istället för att plussa ihop $1 och $3, ja, då får man ta $1 och $3 som kommer att vara pekare till noder. Och så lägger man in dem här, i, eller jag menar där, i noden. Så att man bygger trädet nerifrån och uppåt. Okej? I labb 5 så kommer ni att göra det här. I labb 3 så kommer ni att skriva en bison-page. Eller ni kommer inte att skriva bison-page, för det gör bison åt det. Utan vad ni kommer att göra är att skriva definitionsfilen, .y-filen till bison. Och sen matar ni in den till bison och så gör den jobbet och skriva på Porsche. Och ni kommer att se att det är bra mycket lättare än att jobba med den här koden på Porsche. Frågor så långt. Låt oss då kolla lite på hur det blir när man gör det här i praktiken. Det blir så. Calculator.y. War Calculator.y. Det här är precis den kod jag skrev förut som räknar ut uttryck. Ja, här har jag bara gånger och plus. Jag har inte delat och minus. Och ni ser att jag behöver, ja, för att det ska funka med C++, sen man kan kompilera även med som C++ och inte bara som C, så behöver jag lägga till lite saker, i alla fall i den versionen som vi gjorde här. Och ni ser här på slutet och så har vi samma scanner som jag gjorde på tavlan. Om jag nu tar den här filen, ni ser att den heter calculator.y, och så skriver jag bison-d calculator.y, så. Och titta vad jag har fått fram för någonting. Ja, då har jag fått calculator.tab.o och calculator.tab.c. Och tittar vi i dem, om jag tittar i... Vi kan börja med .h-filen. Det behövs inte den här, för här var ju allting instoppat i samma fil. Så jag har ingen anledning egentligen att ha en h-fil för att länka ihop det här med något annat. Men tittar jag i den. Så. Först så skriver jag ut en massa bla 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 om copyright och grejer. Och sen här så kommer en enum
Och där har vi digit. Det var egentligen den som var den enda tokentypen vi hade definierat. Och den blir 258. Varför blir det inte till exempel 50? Jo, det är ju för att vi som jobbar med teckenkoder för alla enteckens tokens. Så att till exempel plus, om det har tokenkoden 72 eller så, så alla 8 bitars tecken upp till 255 då är använda redan. Så att den börjar på, i det här fallet, 258. Av någon anledning just 258. Och det är egentligen allt. Sen har vi en deklaration här för att det finns något som heter y-pars. Och sen har vi variabel i L-vall som den förväntar sig hitta någonstans. Men det intressanta nu kanske att titta på den riktiga parsen som vi har skapat. Calculator.tar.se. Och om jag går tillbaka, låt mig göra så här också där. Och så skriver vi ut vår calculator.y. Ni kommer ihåg till exempel att en line var expression för att göra avslut, och så skulle man göra den semantiska aktionen printf $1. Och vi hade till exempel den här. Här är lite mer grejer som är gjort, found plus. Det är för att bara visa att det händer någonting där, man får utskrivet. Och så gör det $$, det kan $1 plus $3. Om vi tittar på hur det här ser ut i utmatningen. Här har vi calculator.tar.se, som bläddrar jag ner lite grann här, och det är alla möjliga saker här som kommer, och bläddrar man lite så hittar man massor med makro och konstiga saker, bläddrar och så hittar man såna här grejer, nämligen tabeller som den använder för att slå upp vad den ska göra, och en till. Men det spännande kan vara att gå till, om vi går tillbaka till printf här. Var hittar jag printf procent d? Jo, jag söker på printf procent där, kolla. Det här är min semantiska aktion, printf $1. Och vad är det här då? YVSP klammer minus 1. Ja, det är just $1. Den översattes till det där. Och ni kommer ihåg founder plus. Jag går tillbaka till den här. Founder plus, $$ är lika med $1 plus $3. Ja, founder plus blir precis samma sak. Men här då, i elval, i ja, diverse konstig kod som har blivit vad den översatte $grejerna till. Så här ser vi vad det blir för någonting när den genererar kod. Nu är inte tanken att man ska gå in och titta i den här koden och jobba med den. Det är ungefär som man kompilerar något. Maskinkoden är sällan intressant att titta på, förutom kanske ibland när det blir fel. Men om det blir fel så kan man behöva gå in och titta, men för det mesta ska man slippa det. Thomas, ja. På talan ska det i L-vall, läser du bara i vall? Är någon skillnad? Det är nog, jo, men det är för att i L-vall är den semantiska, eller fel, den lexikaliska värdet av en token, vilket tal det var. I vall här, det är $1. Så det är olika saker. Okej. Vad var nästa grej jag skulle göra? Jo, jag ska kompilera den. Nu har vi ju, om jag ska titta på filerna, har jag calculator.tar.se. Och låt mig då köra den genom C-kompilatorn. GCC och calculator. Så. Och nu då så ska jag få ett körprogram. Jag hade ju all min kod i .y-filen, så allting kommer att samlas i .tar.se-filen. Så att nu kan jag köra mitt program calculator. Jag kan skriva 2 plus 2. Och förutom att den räknade ut och fick det 4, så hade jag ju lagt med det här med found a plus. Här att varje gång man hittar ett plus så skriver den ut det. Så om jag kör programmet en gång till och skriver 2 gånger 3 plus 4 plus 5 plus 6, så borde den skriva ut found plus 3 gånger. Och räknar den rätt, 2 gånger 3 är 6 plus 4 plus 5 plus 6, ja det borde bli 21. Och skriver man fel, 2 plus plus 3, så ja, den har lite begränsade felmeddelanden. Man kan ange, ska vi se här, jag kommer inte ihåg vad det var man skrev faktiskt. Det finns ett
kommando man kan lägga in i .y-filen så att man får lite bättre felmeddelande på syntax här. Den kan säga att den förväntade sig en term eller någonting istället. Det kan vara lite bättre felmeddelande. Låt oss också kolla på hur man kan göra en make-fil av det här. För om jag nu skriver make calculator så gissar den en massa saker och den kör jack istället för bison. Men den verkar ju faktiskt nästan lyckas köra det här. Och nu fick jag en kalkulator, vad skriver jag för något? Någonstans har jag stavat fel, kalkulator. Jo, det var i mitt... ja, där så ser man. Skriver man för hand så blir det fel varje gång. Låt oss göra en make-fil istället. Jag gör en make-fil och den var väldigt stor, vi minskar ner lite. Make-filen funkar som så att om jag ska göra en calculator, mitt körbara program, vad behöver jag då? Jo, jag behöver calculator.tab.c. C-filen som vi som genererar. Om jag nu har calculator.tab.c och vill tillverka calculator, vad gör jag? Jo, jag bara kompilerar den. Så jag skriver GCC O calculator. Och vilken fil är det jag kompilerar? Jo, det är calculator.tab.c. Notera att det går en tab här i början, inte åtta marktecken eller något sånt. Den där regeln Make hade ju faktiskt, som vi såg, inbyggda regler så att den klarade av att göra just det här, fast den använde jack istället för bison. Men om vi vill ha regler i make-filen som verkligen gör det jag hade tänkt, så hur gör man för att skapa calculator.tab.c? Jo, man utgår från calculator.y. Och hur gör man för att skapa calculator.tab.c när man har calculator.y? Jo, man har väl bison. Så med den make-filen, om jag går ner hit och skriver make. Ja, den gör ingenting för att jag har inte gjort några ändringar i calculator.y. Men går jag in i calculator.y. Och lägger till någonting, till exempel resultat. Så att den skriver ut vad det blev på ett lite tydligare sätt. Och så skriver jag make. Då ser bison först att den var tvungen att köra bison. Make ser att den var tvungen att köra bison. Och sen ska den kompilera. Och skriver jag make en gång till, ja, då är den up to date. Tar jag bort själva programmet så att jag har nu tab.c-filen men jag har inte körbara programmet och så skriver jag make, ja, då räcker det med att kompilera. Så att make är tillräckligt smart för att göra precis vad den behöver. Och den var ju som vi såg i början till och med tillräckligt smart för att ha egna inbyggda regler, även om de kanske inte gör exakt det man hade tänkt sig. Och när jag nu kör calculator och skriver 9 gånger 4, ja, då skriver den resultat kommer upp 36. Om jag skriver 4 plus 4 nu så blir det syntax error. För i grammatiken, om jag öppnar calculator.y så kommer ni ihåg att inmatningen var definierad som att vara en line som är en expression följt av radslut och sen kommer det in. Så försöker jag mata in ett uttryck till så får jag syntax error. Det är bara ett enda expression. Låt oss ta, nu hade jag tänkt att långsamt skriva in ett större exempel här, men vi får kopiera det från KY-test tidigare. Language.y, kopiera hit. Jag har hittat på ett litet språk och låt oss titta då på det språket. Här har vi ett emacksfönster och så drar jag ner och
gör skalfönstret lite mindre så att det får plats under så att vi kan titta på allt med en gång. Här i början nu så har jag samma include-grejer som förut, eller liknande i alla fall. Så har jag lite regler. Jag har input som säger att först ska det komma ett A. Och sen har jag lagt in en aktion här som säger att jag har parsat ett stycke. Sen har jag lagt till ett A till. Och så skriver jag ut parsat A, för det har jag gjort när jag hittat A. Och sen lägger jag in att jag har parsat alternativt som inmatning så kan jag A och B. Och sen har jag skrivit att jag har parsat A och B. Och sen har vi en regel ytterligare som säger att jag kan ha två stycken A efter varandra. Och så har jag en produktion som säger att 1A är ett enda A. Okej? Okay. Och här, scannen, vad gör den för någonting? Jo, vad den gör är att den läser in ett tecken och returnerar. Förutom om det är space. Så att om det är space, alltså något blanktecken, antingen ramslut eller tab eller riktigt mellanslag, så bara skippar den. Det är därför jag har en blomma här ihop. Så, vad händer nu när jag kör det här genom Bison? Bison language.i. Jo, jag får en reduce-reduce-konflikt. Jag vet inte om ni kan se direkt här vad det är för reduce-reduce-konflikt jag har. Jo, inmatning kan vara ett A och ett A till. Och inmatning kan även vara 1A, 1A som är A. Så att om jag matar in A, A, ja, då kan det antingen parsas av den regeln eller av den regeln. Så att jag har två matchningar för samma sak. Det är därför jag får en reduce, reduce. Och vill vi göra det lite enklare så tar vi helt enkelt bort den för att den var överflödig. Och så kör jag Bison language.y. Och nu så, ja, nu om jag skriver A så är det bara det där som parsas. Så. Om jag nu kompilerar och får körbara filen language, då kan man då köra. Och ni kommer ihåg, jag kan mata in AA och AB. Till exempel kan jag mata in AB. Och då säger den par sak. För att det var ju det vi gjorde, vi matade in AB. Och försöker jag mata in AB igen. Så igen då får jag syntax här då, för inmatningen är AA eller AB och sen får man inte mata in det. Men det jag tänkte fråga, kolla nu, det är om jag trycker bara A. Ja, den säger inte syntax här då, vilket den skulle gjort om jag hade sagt till exempel X eller AC. Men A, ja, det är ju antingen A. A eller AB, vi vet inte riktigt vad som kommer. Och frågan är då, varför säger den inget? Jag har ju börjat mata in A här. Varför skriver den aldrig ut den här parse1A? Jo, tiden är ute nu så vi måste sluta. Orsaken är ju att den vet fortfarande inte vilken regel den ska köra. Är det den regeln A eller den regeln AB? Den vet ju inte vad jag tänker skriva sen. Skriver jag B? Ja, då var det ju parsed AB som jag ska skriva ut. Skriver jag sen efter A, A en gång till? Ja, då var det ju den här första regeln. Och det är först när den har matchat hela regeln och har kommit hit som den kan skriva ut parsed AB. Så att den står alltså och väntar på inmatning. Och det är först när jag har skrivit ett A till som den vet att det är den semantiska koden jag ska köra på. Och med det här så vill jag alltså visa att man kan ha semantiska koder mitt inne i regeln. Men de kommer inte alltid att köras förrän man har kommit till slutet. Okej, slut för idag.